Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video ska vi göra en testa nytt smink och slash Q&A typ. Lite mer get ready with me och jag svarar på era frågor. Typ, det var länge sedan jag gjorde en Q&A och jag kände att det var dags nu. Så att jag skrev ut på min Instagram och bad er skicka in frågor om ni hade några, och det hade ni. Så jag tänker att vi svarar på dem under tiden som jag gör mig i ordning och samtidigt testa lite nytt smink. Så det vi ska testa idag som är nytt, det är borstar från Morphe, bronzer från Bare Minerals som Amanda med Did Us Her Makeup har ravat om. Och sen har vi en Morphe palett och det är deras 9R Bronze Metal. Och ni som följer mig på Instagram vet ju att paketet som de här grejerna kom i var väldigt blött. Alltså det var drypande blött. Så att jag är bara glad att allting verkar ha klarat sig. Det har stått och torkat här nu, men man ser liksom på alla kartonger att det har inte mått sådär jättebra. Sen har vi också nytt från Sigma som är en Lip Care Trio. Balm, gloss och mask. Nice. Jag tänker att jag ska börja med masken bara för att testa den, för mina läppar är torra nu. Conditioning lip mask med hyaluronic acid, vitamin E och jojoba oil. Oh, en sån här metall. Nice. Så jag hoppas att ni kommer tycka om den här videon. Om ni gör det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Precis som vanligt kommer jag länka allting jag använder nere i beskrivningen och då använder jag reklamlänkar, vilket innebär att jag tjänar några kronor varje gång ni väljer att handla via dem. Det kostar er ingenting extra men det hjälper mig väldigt mycket, så jag uppskattar om ni har dem i åtanke när ni shoppar på nätet. Vi ska köra igång och jag kommer börja med ögonen idag och vi ska då använda den här 9R Bronze Metal från Morphe som ser ut så här. Alltså hur fin är den här? Oj, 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 oj. Alltså, jag är så glad att inte något av det här har blivit vattenskadat, för att det har gjort mig så ledsen. Men jag kommer starta med ögonskuggsprimer och till ingens förvåning. Vänta. Så. Och till ingens förvåning kommer jag gå in med min MAC Paint Relief Paint Pot. Och så under tiden jag gör det så tänker jag att jag kan svara på första frågan. Första frågan är, vad jobbar du som och vad jobbar du med mer än dina sociala medier? Och svaret på den frågan är att jag jobbar som studie- och yrkesvägledare. Och lite grann som ballettfröken. Och jag vet faktiskt inte om det är några av mina elever på skolorna som tittar på mina YouTube videos. Men om du gör det får ni jättegärna skriva en kommentar. Hej på er. Och några av mina balettelever vet jag tittar, så ni får också gärna lämna en kommentar och säga hej. Vi ska in med lite penslar här. Jag tänker att jag bara ska öppna allihopa så vi ser vad det är vi har att jobba med, för att nu ligger de liksom i förpackningarna här. Foundationborste som är lite så här. Den kan nog vara bra även till kontor och bronzer och sånt. I krämform. Medium pointed detail brush som är perfekt till eyeliner. Jättebra nu när det närmar sig spooky season och jag ska jobba mycket med eyeliners av olika slag. Sen har vi detail setting powder brush. Fin. Mm. Nice. Dense edged concealer brush. Ja, trevligt. Sen har vi dual-ended dipped liner and brow brush. Så en brynborste, säger jag. Ja. Oh! Why is it... Ser ni det här? Att den är liksom... Vad är meningen med det då? Jag vet inte. Men spännande och bra med en spolie. Och den är väldigt lång den här. Alla borstar är väldigt långa, det gillar jag. Att då kan man liksom jobba med dem långt ut. Vi har Precision Blush Brush. Det här känns mer som att jag kommer använda till typ highlighter kanske. Vi har en Angled Liner Detail Brush. Också nice.
Och sen har vi en soft pointed eyeshadow brush som ser ut så här. Perfekta borst. Det är inte jättemycket ögonskuggsborstar, det är typ 3 stycken som jag kan använda och 2 av dem är mest tänkt för eyeliners. Men jag kommer gå in med den här och så får vi använda en annan borste och så fingret till något av skimren andra. Det blir bra. Så, vad ska vi göra idag då tycker ni? Jag kommer nog hålla det relativt enkelt fast jag vill gärna använda de här mörkare. Det här är så satisfying. Bra spegel! Jag bara startar med den här då. Vi ska se, vi kan svara på en till fråga under tiden som jag grejer med ögonskuggan här. Nästa fråga är, vad är nästa sminkprodukt som du vill testa? Nästa sminkprodukt jag vill testa är nog flytande rouge från Rare Beauty tror jag. För de har jag hört jättemycket om och inte testat själv än. Och jag skulle köpt en i Köpenhamn tror jag. Men då fanns inte den färgen jag ville ha och det är mycket dyrare i danska kronan så att jag tänkte jag. Jag köper det i Sverige på Sephora. Så det är väl nästa grej som jag ska testa. Gud vad pigmenterad den här var. Jag kommer inte behöva använda så mycket av de andra. Det är liksom dagtid. Väldigt pigmenterad brun. Jag tar en ren pensel. Den här ser grön ut, men den är inte det, jag lovar. Ska jag bara blanda ut lite grann. Nästa fråga är, kan du göra mer vloggar? Jag och min kompis älskar dina vloggar och det är ju väldigt gulligt av er. Tack snälla. Det kommer mer vloggar, men jag väntar ofta med att göra vloggarna tills jag känner att det händer någonting intressant. För att, alltså mitt liv är inte så där superintressant om det inte händer någonting. Vilket jag tror att ni förstår. Men alltså, det är klart att jag skulle kunna filma en vanlig helg om det är så ni vill se det. Men jag kan ju liksom inte filma en vanlig arbetsdag för att jag vill inte filma i skolorna och helst inte på balletten heller liksom. Så då blir det så tråkigt för då blir det liksom morgon och sen så blir det kväll. Och nu är det så himla mörkt ute så att nu kan vi liksom inte hitta på så jättemycket annat på den tiden. Jag ska absolut se vad jag kan göra åt den saken. Det är kul att ni gillar mina vloggar. Nu har jag använt den här färgen i mitten här på mitt lock. Och så ska jag gå in lite grann i den här näst mörkaste färgen bara för att mörka ner lite grann här ute. Sen vill jag ha lite mer nyansskillnad här inne så att jag kommer gå in med den här lite champagnefärgade på ett finger här och lägga längst in. Så får vi lite mer av en gradient, liksom att det är någonting mer som händer på ögat här. Men alltså hur fina skuggor! Jag har nog aldrig testat skuggor från Morphe. Jo, det har jag. Jag har Jaclyn Hill-paletten, men inga av deras andras, va? Ingen av deras andra sådana här småpaletter och sånt. Men gud, det här var så fint! Okej. Okay. Ja, vi nöjer oss där. Nu ska jag bara ha en servett här så inte jag börjar smörja in ansiktet med glitter. Är det någon fallout? Nej, typ inte. Och läppmasken känns skitbra. Så här tjock, det gillar jag. I like it thick. Nu är frågan om vi ska in med lite... Ska vi göra mascaran först kanske? Det kan vi göra. Vi kan göra mascaran först och jag kommer använda Morphe's Make It Big. Jag har den i en liten resestorlek men alltså den här har jag verkligen tyckt jättemycket om. Så att jag kommer faktiskt köpa den här stora. Jag ska bara ta mig igenom lite annat, de här små. Ja, jag har typ 15 olika mascaror som jag inte har provat än. Först. Men jag kan absolut rekommendera den här mascaran om ni tycker om den här typen av borste som jag gör. Som är lite bredare på kanterna och smalare i mitten. Och som är lite mer i borststrån och inte så mycket gummipiggar liksom. Då kommer ni älska den här som jag. Och jag gör alltid ett lager först och så gör jag andra ögat. Och sen så går jag över och gör samma sak en gång till liksom. Så man får 2 lager. Och den är så fin. Under tiden vi låter det torka till lite grann så kan vi... Här är en nästa fråga.
Skulle din egna marabosmak innehålla något med banan? Svaret på den frågan är ja. Lätt. Det hade varit bananchoklad deluxe kan jag säga. Men mer än så tänker jag inte avslöja förrän Marabou kontaktar mig och vill att jag ska gästspela på en smak. Jag vill inte ge dem mina idéer gratis liksom. Nästa fråga har också med banan att göra. Det är, hur mycket älskar du banan? Och jag älskar banan jättemycket. Alltså, frukten banan tycker jag väldigt mycket om. Det är nog min favoritfrukt så. Men det är ju just det här artificiella banansmaken som jag verkligen älskar. Skumbanan och ni vet. Ja. Jag går in med primer i form av Milk's Hydro Grip. Och smetar in den i hela ansiktet. Sen har jag foundation i form av Catrice True Skin. För att den här älskade jag ju när jag testade den sist. Och jag funderar på om jag ska testa borste och sen gå över det med svampen från Morphe. För att jag har faktiskt den. Jag tror att vi gör så. För att jag vill ändå testa borstarna ordentligt. Så jag går in med foundation på den här borsten. Och den här täckte ju ansiktet väldigt, väldigt snabbt. Alltså det gick väldigt fort som ni såg att bara smeta ut den här. Men jag är verkligen en svamptjej. Alltså jag föredrar att applicera min foundation med svamp. Till concealer använder jag min Berry M Fresh Face. Och jag måste ju såklart testa den lilla borsten med. Lilla concealerborsten. Så någonting. Fin bas. Sen är det dags för lite bronzer tänker jag. Och jag vill använda mitt bronzer stick från Beauty Act i färgen Beach Breeze. Och ni som har sett det här in action vet att man inte behöver alls särskilt mycket. Jag torkar bara av min foundation pensel här lite grann för att den har väldigt bra form för det här tycker jag. Så jag kommer blanda in den med den faktiskt. Sen är det ju lite mer bronzer som behövs här va. Men jag tänker att jag ska öppna den här från Bare Minerals. Det är deras Gen Nude Bronzer. Alltså en blush och bronzer i ett. Och jag har den i färgen Kiss of Pink. Oh, fin. Nice. Det här är ju mer ett rouge väl än bronzer. Jag kommer gå in med den här först. Mest för att jag inte vill riskera att vara utan den. Men vi ändå har en sån här bronsig look på ögonen, så ni vet. Så vill man inte tappa det i resten av ansiktet. Eller så. Vi ska pudra också innan jag glömmer det. Så jag går in i mitt Morphe Baking Set och ber att det här sista räcker. Nu minns jag inte vilken som var vilken här. Om det var den som var rouge eller om det var den. Jag gissar att det måste vara den här som var rouge, eller? Eller var den rouge? Detail powder. Den här var nog puder. Det spelar egentligen ingen roll, man får använda dem till vad man vill. Så ska jag bara se till att det inte är några linjer här som den har lagt sig i med lilla concealer. Och nästa fråga kan jag ta under tiden här som jag pudrar mitt lilla ansikte. Och det är, vilket är ditt nästa stora köp? Och förhoppningsvis så är det min 1000 prenumeranters väska. Jag hoppas att vi kommer dit snart. Vi är ganska nära nu. Och när jag har nått 1000 prenumeranter så har jag lovat mig själv att jag ska få köpa en väska som jag har suktat efter väldigt, väldigt länge. Och jag vill verkligen ha den. Så om ni inte redan prenumererar, gör det. Och om ni känner dem som inte prenumererar, be dem göra det. Tack! Nu går vi in med bronzer och jag tar den här lilla borsten från Morphe. Oh, fin. Väldigt fin. Jag fattar vad Amanda menar. Jag fattar.
Sen är det dags för highlights och jag har ingen ny direkt, utan jag kommer gå in med min från Wet n Wild. Jag kommer ta den här lilla penseln som jag hade till rouget alldeles nyss, för att jag tror att den kommer vara fin till highlighter. Ja, precis. Och det här är i färgen Blossom Glow och den har väldigt mycket fina rosa reflexer i, som ni kanske ser. Vilket blir väldigt fint när man har en väldigt rosa rouge. Sen är det faktiskt dags att göra färdigt ögonen lite grann. Och jag vill inte använda den här stora underögat, så att jag kommer ta en liten som jag har någonstans här. En lite mindre. Den här är också från Morphe i samarbete med Madison Beer. Och så tar jag bara den ljusaste, som inte var så himla ljus. Och drar under ögon. Rönsarna här nere. Det är mest bara så att man får ihop det lite grann. Alltså det är inget så här, inget super smoky eller så. När vi ändå är här vid ögonen så går jag in lite med min Barry M Nude Coal Liner. För att ljusa upp här. Och sen är ögonen typ klara. Alltså jag kommer inte gå in med någon mascara på nedpensan och så. Not today, boo, not today. Vi vill göra lite bryn väl, tänker jag. Det är bryn och läppar kvar och setting spray. Vi börjar med brynen och då kommer jag använda mig av Depends Brow Lift Illusion Styling Wax. Så jag går in med lite sånt och så tar jag det på handen. Bara blandar ut så att jag inte får så mycket. Och sen går jag in och borstar igenom mina bryn. Så. Det får torka till lite grann innan jag går in och fyller i mina bryn. Under tiden de gör det så kan vi göra läpparna. Den här läppmasken känns svinbra. Men jag ska ta bort den nu. Sen här i har vi ett moisturizing lip balm. Som jag inte kommer testa nu. Och sen så har vi ett hydrating lip gloss. Som ser så fint ut. Alltså massa glitter här i. Oh! Men jag vill ha läpparna först. Och jag tänker att jag skulle testa en ny från Beauty Act. Det här är i färgen Slightly Jade. Och det kan nog bli fint. Nu har jag helt glömt av att svara på frågorna här. Mycket frågor om Anders här. Vilket jag förstår att ni är nyfikna på honom. Hur gammal är Anders? Han är 3 år äldre än mig. Så att han är 29. Kommer du och Anders flytta ihop? Ja, det tror jag. Det hoppas jag i alla fall. Om du hade varit ett bakverk, vilket hade det varit? Jag tror att jag hade varit en riktigt saftig chokladtårta. Jag vet, en sån här riktigt maffig. Jag kan lägga en bild på vad jag menar. Med fudge i botten och riktigt god frosting och så. Det hade jag varit. Är du alltid fixad när du ska någonstans? Och svaret är nej. Det är jag absolut inte alltid. Jag är alltid fixad när jag ska till jobbet och om jag ska ut på stan typ, men om jag ska åka och handla eller om jag ska åka och dansa eller träna, då är jag ganska sällan fixad faktiskt. Det är möjligtvis om jag har filmat en video precis innan, men jag är absolut inte alltid fixad när jag ska någonstans. Har du några tatueringar? Nej, det har jag inte. Jag har funderat på det så många gånger, men jag vet inte vad jag skulle ha. Och jag känner att jag förmodligen kommer tröttna på det snabbt och det kommer göra ont och jag är rädd. Ja. Jag hade lätt kunnat tänka mig att ha, men jag vet inte vad och jag vet inte vart och jag vet inte hur och jag vet inte när. Och då känner jag, då väntar vi tills jag är helt säker och har varit det länge. Gjorde det ont att ta hål i örat nu? Nej, det gjorde ont första 5 sekunderna, precis när det liksom, när pistolen sköt in själva piercingen här. Men nu gör det inte ont alls. Det har gått ungefär 2 veckor sedan jag tog det. Och det verkar läka på fint, så att jag är väldigt, väldigt nöjd. Är gul din favoritfärg? För bananer är gula. Och det stämmer bra. Gul är min favoritfärg. Jag vet inte om det riktigt beror på att bananer är gula, men jag gillar gult, jag tycker det är härligt, jag gillar solrosor, gult, yeah. Jag tycker att det är, gult är en färg som sprider värme och glädje och en god känsla. Och det gillar jag, och jag hoppas också att jag kan sprida den känslan till er, så jag tänker gult hela tiden. Gult. Jag tänker att jag börjar fylla i mina bryn och sen så fortsätter jag svara på frågor under tiden och nästa fråga är, när ska du och din pojkvän flytta ihop? Och alltså, det får tiden helt enkelt utvisa. Vi håller på att titta lite grann, men det är inte det lättaste
att hitta lägenheter här. Sen har vi höstens måste inom smink och skönhet. Fetare krämer, aquafor, läppar och nagelband och så vidare. Sen går jag in med borsten här igen bara och borstar igenom en gång till. Sen är vi väl typ klara, va? Vi ska ha lite setting spray på det här bara. Så jag tänker att jag tar en sista fråga här. Så ni har skickat in skitmycket frågor. Har du något mål för resten av året? Det känns som en bra fråga att avsluta med. Mitt främsta mål är att bli bättre på att ha egen tid för mig. Med ansiktsmasker och läsa böcker. Och alltså ta det ganska lugnt. Istället för att bara scrolla på telefonen. För att jag är verkligen ett offer för att fastna på TikTok. Jag börjar med setting spray i form av Milk's Hydro Grip Set and Refresh. Och sen såklart att komma över 1000 prenumeranter på kanalen. Jag hoppas att det kommer gå. Så att jag kan få köpa min väska innan jul. jag vill ha den nu, så ja. Men det är mina största mål och sen faktiskt att jag ska starta eget. Vi har inte gjort någon inre ögonbrå grej, hallå? Vem tror jag att jag är? Jag tar den ljusaste i paletten och en liten pensel och lägger i inre ögonbrån här. Och även under mitt bryn. Där har vi dagens sminkning klar, hörni. Väldigt enkelt men fint. Ska vi prata lite snabbt om det vi testade som var nytt idag då? Borstarna från Morphe tyckte jag var jättefina. De jag har provat är jag verkligen jättenöjd med, så att de kommer jag fortsätta använda. Läppglanset tycker jag är väldigt, väldigt fint. Jag är lite ovan att ha så pass stora glitterkorn i som det är i den här, men det är väldigt fint. Så det är bara en vanlig sak. Vi har läppmasken som jag kommer lägga rakt i mitt badrum och testa att ha som nattmask. För att jag älskar nattmasker för läpparna och den här var riktigt, riktigt bra. Blonsen fattar jag precis varför man är besatt av. Så himla fin. Very, very nice. Sen kommer vi till ögonskuggspaletten som var väldigt, väldigt fin. Jag kommer skaffa hem såna här i fler olika färger, det kan jag lova er, för att den här ögonsminkningen var lätt att göra, den blev väldigt, väldigt fin och ja, jag tycker den blev väldigt, väldigt bra. Läpparna tyckte jag var fin, lite väl mörk kanske, men det är nog också en vanlig sak och man måste ju liksom inte fylla i helt som jag gjorde nu. Man kan ju chilla lite på det. Det var väl egentligen allt som vi testade som var helt nytt idag. Resten har jag ju provat innan och vet att jag tycker om. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Om ni har det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Tusen tack för att ni tittat idag. Vi ses igen i nästa video. Hejdå!